Hej, jag heter Elina Nygård och sitter här på Ájtte, Svenskt fjäll- och samemuseum i Jokkmokk. Och i det här området så pågick det för ungefär 100 år sedan tvångsförflyttningar av renskötande familjer. Och det är någonting som påverkar oss än idag. Hur det påverkade oss och har påverkat oss är någonting som vi vill berätta om i en utställning som vi håller på att samla in material till just nu. Dels från de som var tvångsförflyttade, hur livet förändrades, vad var det som hände, hur var det att komma till en ny plats. Men också från de som redan var på området när de tvångsförflyttade kom. Hur förändrades kulturen, identiteten och så vidare. Så är det så att du har en berättelse som du vill att vi ska ta med i utställningen, så får du jättegärna höra av er till oss, antingen mig eller Elina. Orsaken till tvångsförflyttningarna var bland annat att man ville bereda plats för jordbruk. Det ledde till att det blev trångt på betesområdena i norra Sverige och staten gick in och löste problemet genom att helt enkelt tvångsförflytta familjer till olika delar av Sápmi. Och konsekvenserna av tvångsförflyttningarna lever vi med än idag, och det är någonting som vi vill lyfta med det här projektet.